Välkommen att träffa och leka med Lokatten Mini och hennes kompisar Järven, Björnen, Ugglan, Kitty och Kelly med flera. Träna kroppen och hjärnan med roliga lekar. Ett häfte och en webbplats där vi vill inspirera till rörelseglädje samt fysisk och kognitiv utveckling genom lekar och övningar. Forskning visar att det finns ett samband mellan lärande och rörelse. Därför finns till många av lekarna förslag på hur man också kan använda dem med ett lärande i fokus, exempelvis av matematik eller språk. Fantasin är genomgående ett viktigt redskap för att locka till rörelse och glädje. Därför finns till varje lek också en berättelse som leder vidare till själva leken. Kondition, koordination, balans och styrka är fysiska färdigheter som genomgående tränas i de olika lekarna. Andra färdigheter som tränas är till exempel samarbete och uppmärksamhet. Bakom materialet står Nini Kusela och Mi Robertini som är utbildade pedagoger och dagligen arbetar med barn och deras utveckling med fantasin, leken och naturen som pedagogiska verktyg. Materialet hittar du på sisuidrottsböcker.se.